Oh, granat! Back off! Alltså jag måste deala med den här heavyn. Så. Jag missade! Du ska träffa mig. Vart är han? Jag taggar inte då, jag taggar inte då. Men... Du missar allt din hora! Vart är han? Nice. Vi, mig, på mig, next. Båda två. Till den andra. De är från Göteborg. Han är här bakom stängt ett. Väst. De vet inte vart du är. Väst, okej. Okay. Kommer tillbaka med sin kompis. Ja. Jajamän, det kan du göra fan på. Men! Spring, spring, spring. Flytta på dig. Var? Där ute. Han står och slår honom. Bra! Inga jävla göteborgare, svin här inte. Det är en heavy här. Fan, hon är. Nej, men jag kommer inte igenom den här heavy utan att göra det. En av dem. Nu går jag in. Ja. Just begun. Uppe. Övervåningen, den här lilla över. Över där, över fronten. Ja, men vänta, här kommer granat. Jag träffar den idag. Skit. Skicka. Nej, jag skickar båda. Oh, den här gick ut genom fönstret. Vet inte om han är här. Han är där uppe. Höger sida. Jag skjuter från vänster! Vi har fler kompisar här! Roger. Från vänster? Ja. Jag fick... Jag vet inte fan vart det kom ifrån. Det är två där uppe nu, de lever båda igen. De kastade någonting, jag kommer dö. Nej, jag kommer kanske överleva. Men det är fickhåret alltså. Jag sa ju det! Backa undan om du kan. Jag täcker. En död. Han ramlade ner så. Han ramlade killen nere, kan vara till vänster om honom. Där! Han är där. Död. Men det är två. Jag vet om vi vart skjuter honom lite grann. Ja. Jag ska göra en Hail Mary och gå på taket. En är död, tror jag. Jag sköt en i ryggen. Är de inne eller ute? Han var ute, men han, jag tror inte han är död. Nej, han är inte död. Jag ser han här. Han är ute i lillhuset här. Om det är den blå skjortan du pratar om. Lilla båthuset med kranen. Kan du verifiera om han är den enda som är kvar? Perfekt. Missan! Fuck. Bränner hans polare nu, jag fick tillbaka firebomben. Polaren hans brinner, vart är han? Precis utanför. Stora dörren, här. Jag missar igen. Shit, han har hive. Bra, jag tar hand om han. Hiven är nere. Detonera inne. Okej. Okay. Ja, kommer upp. Där, jag ser han. Träpp. Han sköt mig, jag måste tugga. Han är här, han är på mig. Jag kommer gå ner. Bra, jag gick ner. Han
han bajonettar mig.